Done then. Var inte du så nyfiken på Spotify? Ja, vänta ett tag, jag ska bara få dussintals kills typ på frags. Skit i det, kolla här. Jag har det uppe. Ja, skitsamma. Jag vet inte hur summariskt slutar så. Utom att han dör, tror jag. Gratis, jag kan ju omöjligt vara lagat här. Nej, men du behöver inte betala någonting, de har reklam i det. Typ företag och... Är det ofta? Det räcker inte drygt sådär. Så ofta ibland, de har någon reklam, typ de har en egen telefonsvar som man får ringa in på. Hej! Vet du att du kan ringa till Spotifys telefonsvarare och berätta vad du tycker om tjänsten? Du kan ringa oss på vårt telefonnummer med din telefon till våran telefon. Jag heter Alvid och jag lyssnar på Spotify och jag gillar att de har alla Lordis skivor. För att Lordi, de har fina masker och klär ut sig till robotar. Och jag tycker robotar är söta. Och det är därför jag lyssnar på Spotify, för att jag gillar att titta på robotar. Men ja, det är därför. Arvid! Arvid, är du hemma? Jag måste ha hjälp med att hålla i kuken, jag ska mäta den. Arvid! Okej, pappa. Oh, shit!